Hej och jättevälkomna till det här webbinariet som handlar om nationella vindkraftsstrategin. Mitt namn är Gunilla Rosenqvist. Jag är professor i beteendeekologi och projektledare för Blått centrum Gotland här vid Uppsala universitet. Jobbar med vattenfrågor generellt, allt från land till hav. Och jag kommer att fungera som moderator på den här webbinariet. Det här är det tredje webbinariet som sänds under 2022 och det sista på vindkraftskurs.se. Temat för det här webbinariet är vindkraftens påverkan på marint liv. Idag är det ju väldigt högt tryck på att utveckla mer och mer offshore vindkraft. Vi behöver el. Och då är ju den stora frågan, hur påverkar det här det marina livet? Vindvals syntesrapport Effekter av havsbaserad vindkraft på marint liv har nyligen uppdaterats. Här samlar man den kunskap som finns om vindkraftens effekter på marina organismer. Och också tar upp åtgärder hur man ska kunna motverka de här. Idag har vi glädjen att ha med oss Lena Bergström som ska berätta om kunskapsläget och hur man med hjälp av skadelindring ska kunna faktiskt bygga ut men ändå bevara det vi har. Och givetvis så är det jätteviktigt att ni som lyssnar och tittar kan vara aktiva i den här diskussionen. Skicka in frågor på chatten och så kommer vi att ta upp dem under det här webbinariet. Vi kommer också ställa några frågor till er som jag hoppas att ni kan svara på. För att få en liten bild av vilka ni är. Och också lite om kunskapsnivån kanske. Vi har en fråga som vi alltid brukar ställa. Och det är för att vi vill gärna veta vilka ni är. Så den kan ni svara på nu direkt. Vilken roll ni deltar i det här webbinariet. Då ska vi se. Ni har möjlighet att säga att ni är en statlig myndighet, länsstyrelse till exempel, kommun eller region. Ni kanske är en politiker. Har ni ett företag eller en vindkraftsindustri? Eller är ni på ett lärosäte, högskola eller universitet? Sen har vi intresseorganisationerna förstås. Eller jättetrevligt om ni privatpersoner också är med och lyssnar. Då är det bara att skriva i vilka ni är. Medan vi väntar på resultaten så tänkte jag presentera vår föreläsare och vilka mer som medverkar idag. Vår föreläsare har jag ju redan sagt att det är då Lena Bergström. Hon har stor erfarenhet av det här området och varit med länge och tittat på det här med miljöövervakning och hur havsbaserad vindkraft påverkar liv i havet på SLU. Inom Vindval, som hon kommer att berätta vad det är för någonting senare, har hon sammanställt kunskapsläget på marina miljöeffekter i den första syntesrapporten som utkom redan 2012. Och nu har det alltså kommit med en uppdaterad. Hon har lett många projekt och för att särskilt undersöka effekter av havsbaserad vindkraft på fisk. Och något som man pratar mer och mer om nu när det gäller det här med vindkraft offshore, när så många olika bolag vill bygga ut, det är analys av kumulativa påverkan. Och det kommer hon också ta upp på sitt föredrag idag. Hon är också då givetvis med sin kunskap aktiv i internationella expertgrupper om vindkraft. Vi har också med oss Liselott Aldén. Hon jobbar här på Campus Gotland, Uppsala universitet och är universitetsadjunkt i energiteknik här på vindenergigruppen. Och väldigt aktiv i det här att nå ut med vindkraftskunskap och vill att så många som möjligt ska förstå och lära sig om det här med vindkraft. Och då ska vi se om vi har fått ett resultat på vilka ni är. Ja, vi har ganska många från länsstyrelser, kommuner är med. Många vindföretag, kul.
några från universiteten och så har vi i alla fall en privatperson med. Ja, men det är en bra och varierad grupp så jag tror att vi kan få bra diskussioner på slutet av den här, i slutet av den här webbinariet. Jag har en fråga till er. Ni ska inte tro att ni får sitta bara och lyssna. Hur många vindkraftverk har Lillgrund vindpark i Öresund? Och där kan ni välja på, måste jag fuska här, 48, 60, 96 eller 112. Och så vill jag bara igen påminna om att det är jättekul och bra om ni ställer frågor. Och det kan ni göra under hela seminariet. Bara skriv in dem i chatten så tar vi upp dem efter att Lena har hållit sitt föredrag. Ja, men då tror jag faktiskt att det är dags att lämna över ordet till Lena. Varsågod. Tack så mycket. Tack. Och tack för introduktionen, Gunilla. Det här resultaten som jag kommer att prata om så handlar om resultat som vi har tagit fram inom ett projekt som är finansierat av kunskapsprogrammet Vindval som är ordnas av Naturvårdsverket tillsammans med Energimyndigheten i syfte att ta fram kunskap om olika aspekter när det gäller utbyggnad av vindkraft. Och jag kommer då från Institutionen för akvatiska resurser vid SLU. Jag har inte gjort det här ensam i den rollen utan jobbat tillsammans med många som medförfattare. Nu tänkte jag att den skulle gå ner här om jag trycker på. Tack, perfekt. Så vi är många författare i det här och det är för att det här med att studera effekter på marint liv så är ju väldigt komplext och det är väldigt många olika dimensioner som berörs. Och det är jag då tillsammans med kollegor vid SLU och sen vid Stockholms universitet och även från Aquabiota och från Utval Consulting och från OX2 och från Danmark från Syddansk universitet för att få den här blandningen av bakgrundskunskaper och den här författarlistan är också återspeglar att vi har jobbat med det här också sedan den tidigare syntesrapporten som uppdaterades. Och den här rapporten så kan man hitta på Naturvårdsverkets hemsida om man söker på den här adressen som finns här på sidan. Syftet med den här rapporten är då att göra en syntes av befintlig kunskap om effekter på marina organismer och kunskapsläge när det gäller åtgärder för att minska påverkan på marint liv. Och varför behöver vi då en uppdatering av kunskapsläge? När vi gjorde den förra syntesrapporten så var det väldigt mycket i startgroparna jämfört med vad vi är idag. Och när vi gjorde en sån systematisk genomgång av litteratur som har publicerats så ser vi också att huvuddelen av den litteratur och de studier som har publicerats i det här ämnet så har tillkommit efter att den förra syntesrapporten gjordes år 2012 och cirka 80% av alla artiklar som man hittar i en systematisk litteraturgenomgång kommer från tiden efter det här. Så det är såklart det är väldigt mycket material att gå igenom också. Och det här såg vi också under arbetets gång. Så publicerades ju konstant rapporter medan man jobbar med rapporten så att det kommer nya artiklar hela tiden nu i det här ämnet.
Och det visar ju också den här efterfrågan på kunskap också hur snabbt det går med utvecklingen nu. Och en annan aspekt varför vi vill ha en uppdatering av kunskapsläge är också att förutsättningarna för utbyggnaden av havsbaserad vindkraft har förändrats under den här tiden. För att de parker som man byggde tidigare är ju har inte samma utförande som de som planeras idag. Och de största skillnaderna som vi har sett, som vi har behövt ta ställning till då, handlar om att tornen idag har större tornhöjd och större kapacitet. Idag pratar vi om torn som kan ha en höjd på 350 meter som inriktning och en kapacitet från 16 till 25 megawatt. Om man jämför då med Lillgrund vindpark i Öresund, som vi nämnde här i introduktionen, som är den största vindpark som finns i havsbaserade vindpark som finns i Sverige idag. Där är tornhöjden 115 meter och kapaciteten 2,3 megawatt. Vi har också ett längre avstånd mellan tornen på de vindparker som byggs idag, och det har ju att göra med möjligheterna att ta vara på energin. Men det har också effekter på hur man bedömer påverkan på marint liv. Och det är inte ovanligt att prata om avstånd mellan tornen på att man räknar dem i kilometer snarare än i hundratals meter i dagsläget. Och det är också nytt. En annan sak som tillkommer är att man i större grad pratar om flytande vindkraftverk. Vi har inte så mycket praktisk erfarenhet idag av hur det påverkar marint liv. Men vi vet ju att det kommer att komma in och att det till viss del förändrar förutsättningarna för vissa av de här bedömningarna som görs. Och de flytande vindkraftverken, de flyter såklart inte omkring fritt i havet, utan de har ju sin plats och sin förankring. Men skillnaden är att de är förankrade med linor eller med förtöjningsanordningar som gör att de inte sitter fast i botten som man ser idag. Men det blir ju ändå effekter på havsmiljön när man pratar om till exempel reveffekter och så vidare. Och en annan sak som har ändrats under den här tiden är att kunskapen har ju också ökat när det gäller förutsättningarna för att göra miljöanpassad planering, utforma vindparkerna på ett lämpligt sätt och installationsprocesserna. Och det här tredje argumentet är såklart då det här ökade behovet, den ökade projekteringen. Vi har ju nu också på gång en uppdatering av havsplanerna igen. Sveriges första marina havsplan så blev precis tagen av regeringen, men det blev direkt ett nytt uppdrag om att peka ut lämpliga områden för att möjliggöra ytterligare elproduktion till havs upp till 90 terawattimmar. Och det är också att jämföra med att i runda slängar behovet av el, om man tänker väldigt grovt, i Sverige idag är ungefär 300 till 400 terawattimmar per år. Så det är en väldigt, väldigt stor ökning. Men det ska också jämföras med det vi precis sa om den havsbaserade vindparken i dagsläget står för 0,3% av den totala elproduktionen. Så vi är ju inte alls i de här nivåerna ännu, utan det här är på planeringsstadiet alltsammans. Rapportens metodik är då i huvudsak en litteraturgenomgång, men vi har också gått igenom resultaten och diskuterat dem och vad de kan innebära tillsammans med experter som vi har bjudit in för diskussion kring vissa ämnen som kan vara särskilt svåra. Till exempel effekter på marina däggdjur, effekter av elektromagnetiska fält och andra saker där litteraturen kan vara särskilt svår att tolka. Och sen har vi också fått jättebra inspel från Vindvalls följargrupp som säkerställer att de frågor vi tar upp är de frågor som också samhället gärna vill ha svar på. Och sen har det varit på en extern granskning med externa experter för att säkerställa kvaliteten. Det vi har åstadkommit då är en generell bedömning för hela Sverige, så det måste man tänka på också när man ser på resultaten, att man kan aldrig komma från det här behovet att titta på de lokala förutsättningarna trots detta. Men så långt som möjligt har vi strävat efter att generalisera. Och vi har också utgått ifrån att verksamheter idag följer det som är etablerad bästa tillvägagångssätt när det gäller utförande, till exempel vid pålning och vid utformning av säkerhetsavstånd och så vidare. Rapporten har fokuserat på bottennära miljöer, fisk, marina däggdjur och sjöfågel. Och sen så har vi också tittat på kumulativa effekter
Och en särskild efterfrågan som vi hade var att inte bara titta så mycket på risker för negativa effekter utan också där det är möjligt se om det finns vad är kunskapsläget när det gäller eventuella positiva effekter av havsbaserad vindkraft. För att vi ser ju mycket diskussion i samhället om att man ser att vindkraft till och med kan vara positivt för biologisk mångfald. Det finns någon som argumenterar för det och då är det intressant att veta vad är kunskapsstödet för de här uppfattningarna. Vad ingår inte då? Ja, det får man ju också alltid göra en avgränsning av. Saker som inte ingår, det till exempel, vi har inte tittat på effekter på fladdermöss trots att det också har en påverkan till havs. Det finns en annan vindvalrapport som nyligen har getts ut som handlar om fladdermöss. Och vi bedömer att de studierna är också, resultatet från den studien är också applicerbart till havs i stora delar. Sen har vi inte tittat på samexistensfrågor, till exempel vad händer med andra marina verksamheter om man etablerar havsbaserad vindkraft? Vad händer med fisket och hur påverkar det? Och vad händer med förutsättningarna för naturskydd rent planmässigt? Har vi inte heller tagit ställning till. Slutsatserna från den här rapporten finns även i 3 användarblad från Vindval. I tillägg till rapporten så kan man, om man vill snabbt få en överblick av de viktigaste resultaten, så kan man titta i de här användarbladen som man också hittar på Vindvals hemsida. Det finns en som handlar om specifikt också om åtgärder för att minska påverkan och de rekommendationer som kommer från projektet. Och det är de slutsatserna som jag också kommer att dela med oss här idag för att vi ska kunna titta på dem tillsammans och diskutera dem. Men som referens så kan ni använda rapporten och de här användarbladen. När det gäller då till exempel de här 4 som jag sa, bottennära miljöer och så vidare, när vi tittat specifikt på risker för dem, så har jag tagit fram sidor då med slutsatser för var och en utav de här. Och det är viktigt där att påpeka att det här är generaliseringar. Så man måste alltid ha kunskapen om hur ser det ut precis lokalt i den miljö som jag uttalar mig om just nu. För att sen kunna tillämpa de här generaliseringarna på den förutsättningarna. Och där en av de sakerna som är ganska okontroversiella, att det finns skyddsvärda bottenmiljöer som det finns skäl att undvika på grund av att de är unika till exempel. Och det vi också ser att det finns en större andel av de här skyddsvärda bottenmiljöerna finns på grundare områden. Och därför ser vi att risken för negativ påverkan på bottenmiljöer minskar ju större installationsdjup du har. Och de vindparker som planerades till exempel då när vi gjorde den förra syntesrapporten, de handlade man ju ofta om installationsdjup på 10 till 12 meter, 10-15 meter ner till 30 meter. Men vi pratar inte alls om de djupen idag utan vi pratar ofta om 30 till 60 meter och pratar om flytande vindkraftverk, så ännu djupare områden. Och då är det andra typer av miljöer som finns. Och också andra typer av risker som generellt sett organismer som är mer anpassade för mer toleranta. Däremot så kan sedimentspridning behöva kontrolleras under anläggningen om det finns anledning att ta hänsyn till särskilda bottenmiljöer i närområdet. Och det som vi också ser är att den här reveffekten som uppstår när man sätter ner ett nytt substrat i havsmiljön, så bildas det ju en ny typ av hård bottenmiljö som gärna lockar till sig organismer i havet. Dels organismer som vidfäster substratet och kan sitta där för att de har ett behov av fasta ytor för att kunna finnas där, till exempel musslor och filtrerande arter. Och sen så i och med att de här bildas här så kommer det också nya arter som lockas till de nya substraten så att det gradvis blir fler och fler arter runt de här fundamenten. Och det här gör ju att miljön som sådan förändras i det här området. Från att ha varit en ganska homogen mjukbotten så får man in den här hårda ytan som dessutom går så här lodrätt upp i vattenmassan och inte bara vid botten utan går hela vägen upp om vi har ett fast fundament. Och det här påverkar ju då förändrar miljön. Vi har inte tagit ställning till om den här förändringen är positiv eller negativ utan där är det återigen det här att det är de lokala förutsättningarna som styr. Ibland är det bra att ha
ökad artrikedom, och ibland vill man inte det, för att det är den ursprungliga miljön som man egentligen vill värna. Det finns också en viss risk som vi diskuterar som handlar om reveffekten skulle kunna gynna oönskade, så här främmande arter som vi inte vill ha i svenska vatten, för att de har större sannolikhet att ha en framgångsrik etablering i så här nya områden. Det saknas belägg för det här idag, men det är en sak som man kan behöva vara vaksam på i framtiden, för att det finns väldigt hårt starka argument för att begränsa spridningen av främmande arter. En annan grupp av arter som sannolikt kommer att gynnas av det här, som är intressant som resurser, att det finns många studier som visar på att större kräftdjur kommer att gynnas av de här revstrukturerna. Till exempel krabbor och hummer, och även om man pratar om indirekta effekter så även mjukbottenlevande kräftdjur. När det gäller fisk då, så ser vi att de här kraftiga ljuden som uppstår vid anläggningsfasen, de kan ju skada fisk, och därför är det viktigt att ha skyddsåtgärder mot buller. Och det kan också finnas starka skäl att ha tidsbegränsningar och undvika särskilt viktiga lekperioder för arter. Därför att risken är ju såklart störst om det finns många fiskar som påverkas, det vill säga om man håller till i ett område där fisken ansamlas. Det finns viktiga rekryteringsmiljöer för fisk, så finns det skäl att undvika helt och hållet, för att de har ett så starkt naturvärde i sig. Och det där återigen att det är de lokala förutsättningarna som är viktiga. Också under anläggningsfasen så kan också det här med spridning av sediment i samband med grävarbeten och borrningar så kan också påverka fisk genom att om det finns förhöjda koncentrationer av sediment i vattenmassan under en längre period så kan det ha negativ effekt, speciellt på tidiga utvecklingsstadier. Så det är också en risk som man med relativt enkla medel kan kontrollera för vid installationen. Under driftsfasen däremot så finns det väldigt få, om ens några, belägg för att ljud under driftsfasen skulle störa fiskens beteende. De kan uppfatta och se att det finns en park där, men det verkar som att den här reveffekten, att de lockas till turbinen, till fundamenten, den attraktionskraften från reven är i så fall större än eventuella avskräckande effekter som har att göra med negativa effekter på ljud. Sen om vi också ser att det kan uppstå en sån här indirekt skyddseffekt i parkområdet, eftersom i dagsläget så är utgångspunkten att fiske som regel är uteslutet i vindparkerna. Och det här kan ju då lokalt gynna en förekomst av fisk, och även som vi var inne på när det gäller bottennära miljö så kan det ha indirekta positiva effekter för uteslutning av bottenstörande redskap som trålning i vissa områden. Det här får man vara försiktig med också, för att det är en väldigt komplex fråga som kan slå väldigt olika beroende på i vilken miljö man är. Och man kan också räkna med att om fiske inte sker i ett visst område så kommer det att förflyttas. Och de här förflyttningseffekterna så måste man också ta ställning till. Ett tips då när det gäller fisk, nu pratar jag inte längre om syntesrapporten, men jag tänkte vi lägger in den här bilden också, och det är att Havs- och vattenmyndigheten har en sida som heter Lektidsportalen. Och där kan man titta på och slå på arter och på miljöer, områden. Och så kan man titta och när är det mest sannolika tidpunkten för lek för min art, och vilket djup leker den och vad är kunskapen om den här lekperioden. Och det kan vara ett snabbt sätt att titta på områden för att se om det finns en stor sannolikhet för att vissa arter till exempel ska drabbas vid anläggningsfasen, och om det finns skäl att undvika vissa specifika tidpunkter och miljöer. Så den kan man gärna titta på. Och den här uppdateras också ständigt när det kommer ny kunskap, så kommer det med i den här lektidsportalen så att den ska vara aktuell. Den här förvaltas av SLU, men den ägs av Havs- och vattenmyndigheten.
den förvaltas av Havs- och vattenmyndigheten, men den underhålls av SLU. Sen till sist när det gäller marina däggdjur så är det likadant där som jag precis sa för fisk. Vad som gäller vid anläggningsfasen för fisk gäller också i minst lika stor utsträckning för tumlare och sälar. Att skyddsåtgärder mot buller är viktiga under anläggningsfasen och att det kan behövas tidsbegränsningar för att inte anläggningen ska skada viktiga perioder, när till exempel när tumlaren har sina ungar, så kan de vara särskilt känsliga för att stressas och därmed att reproduktionen och överlevnaden ska försämras hos tumlarens ungar. Och speciellt då när det gäller Östersjötumlaren så finns det ju många frågor om risken för Östersjötumlare i samband med havsbaserad vindkraft och argument för att man skulle kunna behöva undvika vissa områden. Som också vi har diskuterat den här frågan väldigt mycket i projektet och jag tror att den kommer att leva fortfarande med oss i den närmaste framtiden, just med hänsyn till att Östersjötumlaren har en så svag status, väldigt hotad art. Samma sak här som för fisk, att ljud under driften verkar inte sen skrämma marina däggdjur i lika hög utsträckning. Det finns vissa studier som säger att det har börjat vara färre tumlare till exempel i en vindpark efter byggnation. Men det finns också studier som säger att tumlaren har ökat i området efter byggnation. Och när man tittar närmare på vad de här studierna har studerat så tyder det på att tumlaren i första hand går efter områden där det finns bra födosöksmöjligheter. Så att om det finns bra födosöksmöjligheter i en vindpark så är det ett starkt argument för den att gå in där och leta föda oavsett eventuell ljudstörning. Däremot så kan man tänka sig att om båttrafiken ökar i parken, till exempel i samband med underhållsarbeten, så skulle det kunna störa. Och både för säl och även för säl, som jag sa, för tumlare, så finns det starka skäl att tro att sälar också hör till de här arterna som skulle kunna lockas till en artificiell revstruktur och använda de här parkerna för födosök. Det finns också studier som visar att sälar har anpassat sitt beteende för att explicit jaga i närheten av de här fundamenten. När det gäller sjöfåglar så återigen genomtänkt lokalisering. Det här är genomgående för allting. Genomtänkt lokalisering är den viktigaste åtgärden för att undvika risker. Och det är ju en speciellt stor utmaning när det gäller sjöfågel när det ofta inte finns befintliga data att titta på när det gäller utbredning av sjöfågel. Så man måste skapa sig en uppfattning om vilka arter som finns i området under vilka tidsperioder. Men givet att man har den här goda lokaliseringen så kom vi fram till i rapporten att anläggningsfasen ger en låg risk för sjöfågel. Däremot under driftsfasen så finns det ju en risk för undanträngning av vissa arter inom parken. Men att nu finns det ju inte väldigt många parker idag i Sverige som är relevanta för svenska förhållanden där man kan studera här, men troligen blir det en lägre risk för undanträngning ju längre avstånden är mellan verken. Helt enkelt för att det finns mycket yta för dem i området i alla fall, om vi pratar om storleksordningen kilometrar mellan verken. En barriäreffekt kan uppstå för vissa arter, det har studerats mycket och det finns argument för att det skulle leda till ökad energiåtgång och därför skulle det kunna vara en kostnad för fåglar att behöva undvika parkområdet, till exempel när de ska migrera, att de måste undvika vissa områden och flyga runt istället för raka vägen. Nu har man sett också att den här energiåtgången är inte så stor som man befarade. Så att många fåglar flyger mycket i alla fall, så att de inte uppfattar det som en extra energiåtgång att flyga runt. Givet såklart att de inte behöver tillgång till exakt det området, utan det bara är en passeringssträcka. Men det här gäller ju både migrerande fåglar och även fåglar som flyttar för födosök, till exempel mellan häckningsområde och födosöksområde. Så man behöver ändå tänka på den här aspekten. Och också den här frågan ökar ju då
frågetecknen ökar ju. Det här är som ett klassiskt exempel på där man undrar hur ser kumulativ påverkan ut om man bygger flera parker. Och sen också den sista faktorn som man pratar om när det gäller sjöfågel, så är det här med risk för kollision med turbinerna. Där det är väldigt svårt att skapa kunskap om i havsmiljö, eftersom en fågel som kolliderar är väldigt svår att eller nästan den är så gott som omöjlig att verifiera efteråt att den har krockat, för att den försvinner ju. Man hittar inte den under kraftverket på samma sätt som man kan göra i landmiljö. Så där en åtgärd som man kan ha är att säkerställa att det finns ett tillräckligt stort fritt utrymme mellan havsytan och det lägsta rotobladet, så att det trots allt finns tillräckligt många antal meter under vindkraftverket, så att det finns en viss utrymme för fåglarna där de kan hålla sig. De arter som gärna håller sig relativt nära ytan när de födosöker till exempel. För att då skulle det risken för att en fågel oavsiktligt krockar minskar då. Sen har vi kommit till den här frågan om positiva effekter då. Återigen, effekten beror på lokala förutsättningar. Och det här är ju väldigt tydligt när vi pratar om positiva effekter, för att de befintliga miljöerna har ju väldigt olika befintlig miljöstatus. Vi har väldigt fina områden som vi inte vill gärna förändra, för vi vill att de ska vara precis som de är idag. Och så finns det områden som redan är så pass påverkade av olika mänskliga faktorer att vi kanske ser att vi vill ha en restaureringsprocess i de här områdena och skapa bättre förutsättningar för liv. För att det finns ett behov att återställa det till naturliga. Man kanske vill gynna en specifik art i ett visst område. Då kan man titta på om det skulle kunna vara någonting som att den här vindparken skulle kunna utformas för att gynna någon särskild art som det idag man upplever att man vill gynna särskilt. Jag tänker då på fiskade arter som det ofta diskuteras. Men också arter som till exempel upprätthåller ekosystemfunktioner diskuteras, som filtrerande arter som kan samla in näringsämnen ur havet och så vidare också på diskussion. Det man ser i alla fall är ju som jag redan var inne på, att den här reveffekten gynnar en lokal ansamling av arter och en ökad mångfald. Och därför så är det många som pratar nu om det här med naturinkluderande design, som det heter, som ett bidrag till naturvården. Att man verkligen skulle medvetet utforma parkerna på ett sätt så att det gynnar biologisk mångfald i den riktning som man då vill i det aktuella fallet. Vi pratade också om det här med skyddseffekt. Och till exempel att det här med minskad störning på havsbotten och bottentrålning utesluts. Så att det också skulle kunna gynna den naturliga återhämtningen att det här skulle kunna gynna den naturliga återhämtningen av arter i sådana miljöer där det idag är områden som störs i hög grad utav annan typ av mänsklig verksamhet. Och att man då skulle kunna i den meningen planera in den här skyddseffekten som en aspekt när man tittar på störningseffekter i havet. Och en fjärde sak som vi också studerat, så är det här med konnektivitet. Vilket betyder att när du tillför de här nya substraten i havet, så sätter du dem på ett ställe där det tidigare inte har funnits fasta strukturer. Och genom att man då bygger, man kan nästan säga som att man bygger nya artificiella skärgårdar till en viss gräns, för att arter kan flytta och använda de här parkerna som spridningsvägar, så att arter som tidigare inte har haft en chans att förflytta sig mellan två olika områden kan använda potentiellt de här vindkraftverken som migrationsunderlättande strukturer. Det här är också någonting som bara diskuteras teoretiskt, men man har sett också att effekten varierar med arter, i framförallt arter med larvstadier och långlivade larvstadier som kan vara aktuella. För att då har de ett larvstadium när de svävar fritt och flyter med vattenmassan, och sen fäster de sig och lever sitt vuxna liv så att säga fastsittande någonstans, och sen så nästa cykel så sprids de igen. Sammanfattningsvis då, det som jag vill lägga först då, så det är det här att
Jag hoppas det har framkommit i alla de här tidigare slutsatserna att det är väldigt komplext det här. Men det är också väldigt viktigt att man bedömer de här sammanvägda effekterna för att inte övergeneralisera i de här frågorna. Och som jag sa i de tidigare slidesen så pratade vi om det här med att man beaktar de lokala förutsättningarna. Men vi pratar ju också om kumulativ påverkan, och det här är en sak som blir mer och mer också uppe på ytan. Att hur ska vi göra med kumulativ påverkan givet den här ambitionen att öka omfattningen av havsbaserad vindkraft. Och det där gäller ju både kumulativ påverkan mellan parker, men det gäller också den här sammanvägda effekten på arter i relation till andra faktorer som de påverkas av i havet. Då tänker jag på till exempel arternas miljöstatus. Om du har en art som har en svag miljöstatus, så då finns det starkare argument för att inte lägga till ytterligare risker på den arten jämfört med om du har en art som är en population som är relativt stabil. Och sen så vill man också gärna titta på hur interagerar effekten av havsbaserad vindkraft med andra aktiviteter. Till exempel hur påverkar införandet av en havsbaserad vindkraft utförandet av till exempel fiske, och vad har det sen igen för effekter på miljön? Vi tänker också på indirekta effekter som till exempel den här reveffekten gynnar ju vissa arter, men indirekt så kanske det ger förbättrade födoförhållanden för vissa arter än för andra, så att om man vill gärna veta, då kommer det att förändra det lokala ekosystemen, den lokala födoväven, och i så fall i vilken omfattning. Och alla de här faktorerna så studeras idag, men det finns ingenting som man direkt kan peka på som evidens, utan det är väldigt mycket spekulativt. Så det är ett väldigt viktigt område att fortsätta titta på och ta med i den fortsatta forskningen. Däremot det vi ser idag då, givet de här frågorna om hur det ser ut på lång sikt och med många parker och sammanvägda effekter, mot den bakgrund vi har idag att vi har relativt få eller väldigt få parker i svenska vatten, och att de risker som man har för havsbaserad vindkraft, när man jämför dem med andra påverkansfaktorer, så pratar vi om relativt låga effekter sammanlaget. Så betyder det att det generellt i dagsläget ser vi inga så starka risker för någon specifik så här på en generell nivå, utan det kan vara specifikt på vissa områden som man kan behöva titta särskilt. Men det mesta som relaterar till risker för marint liv så handlar om risker under anläggning, och att man kan reducera det betydligt med genomtänkt lokalisering och skyddsåtgärder, och att ta hänsyn till känsliga perioder och områden. En undantag under driftsfasen är det här med sjöfågel, som man kan behöva titta på om man behöver ha till exempel under viktiga migrationsperioder, att man stänger av kraftverken för att minska risken för kollision under särskilda tider på år eller så. Såklart om det inte går att undvika sådana områden totalt. Och medan sen om man tänker då, om det blir en omfattande utbyggnad, så kan det gradvis vara skäl för mer hänsyn och mer anpassningar mot den här bakgrunden att vi inte vet tillräckligt mycket om sammanvägda effekter och kumulativa effekter. Så att den här svaret på frågan om det finns en risk för marint liv, så beror, som jag var inne på, det beror dels på vilken plats du pratar om, men det också beror på om vi pratar om nu eller om vi pratar om ett framtidsscenario som vi egentligen bara spekulerar kring idag eller siktar mot. Men det vi pratar om idag är ju ett läge när vi inte har så mycket havsbaserad vindkraft i havet i Sverige. Och det här sista punkten så är att det är väldigt viktigt också att komma ihåg att de här slutsatserna som vi har tagit fram, de handlar väldigt mycket om erfarenheter från andra länder. Vi har i största hand tittat på resultat från europeiska länder med arter som också förekommer i svenska vatten. Och många av de här effekterna är sådana att de är överförbara
att arterna förväntas reagera likadant i svenska vatten som de reagerar i Nordsjön till exempel. Så vi kan göra den här riskanalysen, men vi har inga så här erfarenhetsbaserade studier att luta tillbaka på när det gäller svenska vatten. Och mot den här bakgrunden så skulle det vara väldigt viktigt att när man bygger nya vindparker i svenska havsområden idag, att man är väldigt noga med att göra de här uppföljningarna. Också hur ser det ut de facto i svenska områden, så att vi kan ha det också som en evidens i fortsatta utvärderingar. Dels för att det finns ett behov att konkludera på vissa frågor där vi ser att vi tror att det är en låg risk. Men vi vill ändå att det ska vara en uppföljning så att vi kan bestämma att vi har rätt. För har vi inte rätt så är det en väldigt viktig information som man måste ha till sig. För att utgångspunkten är ju att det inte ska vara en negativ påverkan. Så det behöver finnas den här uppföljningen oavsett om man ser att det är en risk eller inte. För att kunna göra en möjlighet att anpassa över tid om det skulle behövas. Och sen också för att vi tittar på en så potentiellt så stor utbyggnad, så är det också viktigt att ha den här uppföljningen för att kunna lära sig mer om risken för kumulativa effekter. Det var allt jag hade. Tack. Tusen tack. Det här är ju så himla spännande, och jag ser också att vi har fått en massa frågor här till dig som vi ska jobba med. Och Liselott, du kan väl först, om du hade någon sån här direkt tanke som du vill ta. Det var ju jätteintressant att höra, och vad jag förstod på det här, vad jag plockade upp, var att dels måste man titta lokalt och hitta bra ställen. Men också det här att man måste titta på den kumulativa effekten och att samla in material. Och det gjordes väl tidigare på land i vissa fall, som fladdermöss och även fåglar och såna här. Att man har haft kontrollprogram för vindkraftsparker. Är det du rekommenderar att man gör? Ja, absolut. Att man har kontrollprogram för de parker som införs. Och återigen, Lillgrund vindpark i Öresund, där fanns det ett omfattande kontrollprogram som har varit väldigt värdefullt och väldigt internationellt också väldigt betydande när det gäller kunskapen om hur havsbaserad vindkraft kan påverka fisk då i första hand där. Men det som man ändå måste komma ihåg, att man måste ändå göra fler studier, för att vindparken där var ju som sagt, den är lite grundare än för byggarna, det är en annan utformning på parkerna, och den ligger i Öresund, så att vi måste i så fall gissa hur mycket den här kunskapen kan överföras till ett annat havsområde i så fall. Så att det här fler kontrollprogram som ökar den här sammanlagda kunskapsnivån. Jag vill bara lugna er nu som har skickat in frågor här, och om vi inte hinner ta dem så kommer vi att be Lena här att svara på dem och lägga ut dem på vindkraftskurs.se. Så ni får svar allihopa, så även om vi inte hinner med dem nu här så kommer ni att få det. Jag måste ju då som bor här på Gotland och Östersjön. Du sa ingenting om skillnaden mellan Östersjön, västkusten och vad det kan ha för inverkan. Det är väldigt olika med salthalt och strömmar och andra saker. Ja, när det gäller de arter som också finns i Västerhavet och i Östersjön, som till exempel tumlare då, så ser vi att risken är ju lika stor, alltså påverkan är lika stor på tumlare i Västerhavet och i Östersjön. Men risken för populationen kanske ser annorlunda ut beroende på populationens beståndsstatus. Så det är en aspekt att man måste titta på skillnader mellan Västerhavet och Östersjön i hur känsliga populationer har vi. Och där kommer det variera mycket beroende på vilken art man tittar på. Och en annan aspekt är det här med salthalten påverkar, så att vi har fler arter i Västerhavet och färre arter i Östersjön och ytterligare färre arter i Bottniska viken. Och det här gör att den här reveffekten, antalet arter som potentiellt kan kolonisera vid en reveffekt, kommer att minska. Så att sannolikt kommer den här reveffekten att
blir mindre och mindre betydande ju längre in i Östersjön man kommer på grund av den här kopplingen till salthalt. En annan sak som diskuteras väldigt mycket nu när det gäller offshore vindkraft och just det här du var inne på lite med att det är brist på utrymme snart. Det är ju det här att använda det till mer än bara vindkraft. Odla musslor eller alger eller andra saker. Hur får du in det här i den här studien som du har gjort och med risker? Det här frågan om samexistens har vi inte berört då, men det är ju väldigt spännande område som man behöver titta på också. Dels ur ett praktiskt synpunkt att vad är praktiskt genomförbart och vad är ekonomiskt bärbart, vad vill vi göra? Men sen när man har de pusselbitarna på plats så är det också en fråga vilka miljöeffekter ger den här samexistensen och det vågar jag inte spekulera i tyvärr. Men det är en väldigt relevant fråga och inte bara i Sverige utan i väldigt hög grad i många delar av Europa och världen att det är precis det här man vill veta. Det får bli seminarium till våren då. Ja, det ska vi ta här lite. Jag har en. Ja, förlåt. Jag har glömt en fråga som vi ska ha svaret på. Och det var den frågan hur många vindkraftverk som det finns på Lillegrunds vindpark. Och jag vet ju inte svaret, men vad är det riktiga? Det är faktiskt 48. Det är 48 och det var de flesta kunder det. Så bra jobbat. Väl utbildad publik. Ja, välutbildad publik. Vi har en fråga kvar. Och det är vilka djurarter är du orolig för att det kan påverkas starkt negativt av havsbaserad vindkraft i svenska vatten och hav? Och då har ni också alternativ. Då är det torsk, tumlare, gråsäl, havsörn, sill och blåmussla. Så svara på så ska ni få det riktiga svaret om ett tag. En sak som du inte sa någonting om, det var elektriska fält. Alltså det som går från vindkraftverken in till land. Som jag vet en del är orolig för när det gäller ål och sånt. Har ni tittat något på det, vad som finns? Ja, absolut. Vi har tittat väldigt mycket på elektromagnetiska fält och studerat vad är sagt om dem, vad är evidensen om dem, vad är riskerna om dem. Och när jag gör min presentation nu för att plocka upp de 5 viktigaste punkterna för de olika arterna, då blir det någonstans punkt 7 eller 8 eller 9, 10, så det ryms inte på den här presentationen. Men det står om elektriska fält i rapporten också. Och det finns låg kunskap om det, men den kunskap som finns pekar på att det är en väldigt låg risk givet de utförande som man idag har möjlighet att göra när det gäller kablar för att isolera dem och så vidare. Och det här är ju väldigt viktigt att man verkligen gör de här gör allt man kan för att minska risken för elektromagnetiska fält. Men tekniken finns där för att det inte ska vara ett problem. Så det kan man sätta som ett krav om man får tillstånd alltså med vindparker. En sån här praktisk fråga som vi fick. Finns den här utredningen på finska eller på engelska? Den finns bara på svenska. Den finns bara på engelska. Är det tanken att den ska översättas? Det har jag inte hört någonting om. Det kan man säkert kontakta Vindval om man vill göra. För det är väldigt mycket internationella så jag kan tänka mig att det kan vara av intresse. Vi har pratat om att det skulle vara intressant att översätta den till svenska. Vi pratar till och med om att skriva den på engelska. Men det är viktigt att den också finns på svenska för den svenska läsekretsen. Så det blir prioriterat. Då ser vi på lite frågor från er som lyssnar. Hur ser ni på vilken tidsperiod på året som är extra viktiga för tumlarpopulationen i Skagerrak? Den här gången i Skagerrak. När är den som mest hotad, tror du? Får jag passa på den frågan och svara på den och fråga en expert och lägga upp det för min medförfattare? Ska inte säga åt mig sen att nu har jag slängt ur mig någonting som inte stämmer. Vi tar med oss den så får du chansen att svara senare. Du kan komma tillbaka, precis. Men jag också fråga om det här kättingar och förankringslinjer som kan svepa över botten och på så sätt skapa liksom den tar ju inte slut. När man bygger så har det ju viss
risk för att det störs. Men de här som finns där hela tiden och i stormar och sånt. Pratar vi om flytande? Nu pratar vi om flytande. Ja. Det har vi inte sett några studier på. Så att det beror ju mycket på utformningen av de här förankringslinorna. Så jag är inte säker på om det finns någon praxis idag så att man kan säga vilka laster och vilka frekvenser som det handlar om. Mer studier som behövs. Mer studier där också. Precis. Den här publiken är krävande. Ja, den är krävande. Det bara frågor jag inte kan svara på. Och sen så har du mer här. Då gäller det, alltså fåglar är ju någonting som väldigt många är oroade för. Och det här med hur man ska planera utformningen av vindparker. Och företagen vill ju göra så gott de kan. Men de vill ju då gärna ha hjälp med hur ska vi göra för att det ska bli så bra som möjligt. Och finns det bra studier på det? Eller är det nya forskningsprojekt på gång som kan titta på sånt? Det som framförallt skulle vara viktigt att ha är bra rumsliga data som man kan titta på gemensamt. Bra kartor på vad finns var och vilka arter finns i vissa och vilka områden. Och det är ju ett kontinuerligt arbete som behövs där för att hela tiden ta fram bättre data och också dela den data som finns och samlas in. Ja, och det får man väl samarbeta. Jag vet ju att det finns ju artdatabank och artdatabanker man får försöka kanske hitta där. Du nämnde att det här med sprider sig invasiva arter. Och det. Finns det något belägg för det? Har man sett att de går till de här strukturerna på ett mer sätt? Eller är det en risk som vi liksom kan ske? Det är en risk, man har inte sett det utan jag har också frågat i andra länder om de har sett det i sina vindparker och det finns inte någon som har sett det så. Däremot man har sett att om du har en främmande art i ditt område så kan den öka i området för att det finns en ny struktur. Så att om du redan har den arten i ditt område så kan den gynnas. Men däremot pratar de om att främmande arter fungerar som en spridningsväg. Det finns det inga belägg för. Så det är två olika dimensioner där. Att om du redan har arten på plats, ja, då får man vara uppmärksam. Vill du ha Nobelprisfrågan? Här har du. Det är nämligen: vilken är det största hoten för marint liv i allmänhet? Hur stort hot kan havsbaserad vindkraft tillföra? Alltså det största hotet för marint liv i allmänhet globalt, klimatförändringarna. Det håller jag helt med om. Jag är enig med dig. Och det är klart att allt mer stress som vi tillför kan ju liksom hota ännu mer. Så man kanske får Nobelpriset då. Vi får se. En annan sån här som de undrar över, det är: vad är din största oro respektive ditt största hopp när det gäller vindkraft och dess påverkan på marint liv? Min personliga? Din personliga. Aha, ja. Min största oro och mitt största hopp. Ja. Mitt största hopp är att det ska bidra till att utveckla förnybar energi. Att den ska fungera. Som att det ska producera den el som vi ser fram emot. Och min största oro så är att den får jag tänka noga på. Ja, det är väl om man bygger någon park som att det verkligen blir fel och att det ger en negativ ringa på vattnet. Att de exempel som byggs måste vara goda exempel. Är det flera som undrar lite så här: finns det idag bra exempel? För det byggs ju över hela världen. Och framförallt England har ju byggt jättemycket på sådana här viktiga rev och sådana saker. Designer som man vet fungerar bättre. Eller mindre dåligt, om vi nu ser på den saken. Alltså det finns framförallt under installationen så är det ju väldigt viktigt att man gör. Där kan man
just det här med risken för impulsivt ljud. Men jag antar att det här handlar om turbinfundamenten. Ja, jag tror det är generellt. Jag tror att det är liksom reveffekten. Ja. Så där har man sett att om man till exempel vill öka förutsättningarna för till exempel revbildande arter, om man verkligen vill ha en reveffekt i sitt område. Och det finns många ställen i världen där man vill ha det, för att av olika anledningar så vill man gynna arter eller naturliga habitaten är förstörda. Så där finns det designer som man har sett att fungera mer eller mindre väl. Också ofta handlar det om att ha så komplexa strukturer som möjligt och så fasta strukturer som möjligt, att de inte rör sig och eroderar över tid och så. Kort svar. Det finns avhandlingar om detta. Det finns och det kommer mer och mer hela tiden. Ja. Vi kanske ska se på svaret på fråga 3. Se vad... Ja, här... Okej, det var fler under här som jag inte läste upp för er. Men ni är ju så smarta så ni har ju redan sett dem, eller hur? Ni som sitter här. Så att det är... vi hade med fiskmås, sillgrissla och blåmussla också som jag inte nämnde i början. Finns det något mer under? Andra djurarter. Men ja, det ser ut som de 3 som ni tycker det är tumlare, havsörn och sillgrissla. Och vad säger facit? Jag hade också plockat ut dem. Sen kan jag tänka mig att det är ju multiple choice, så några har säkert svarat fler. Fler och valt inte bara en utan fler. Ja, så ni fick godkänt. Ni har gjort rätt på de 3 frågor som vi har haft. Ja, 2. En hoppas jag att ni kunde. Det var den första. Ja, när man har roligt så går tiden väldigt fort. Och det börjar bli dags att avrunda. Jättekul för er som har varit med på vädret. Och givetvis tack Lena och Liselott också. Det har varit jättekul att vara här och få vara med och prata om det här. Och som jag sa, om det är några frågor nu som Lena inte har hunnit och de som hon ska komma tillbaks till när hon ska fråga sina expertvänner, så kommer det att läggas ut på nätet. Så då kommer ni att hitta svaret där. Och så ska jag också säga att ni bör tipsa era kollegor om att det här och de 2 tidigare webbinarierna kommer att finnas utlagda på vindkraftskurs.se. Ja, jag hoppas att ni har haft det lika bra som jag har haft det och lärt er lika mycket som jag har gjort. Och så kommer vi tillbaka till våren och då ska vi prata om andra saker som handlar om vindkraft och vad som är utmaningarna och vad som är fördelarna. Vindkraft är i alla fall någonting som kommer att utvecklas mer och mer och vi kommer att ha det med oss. Så det gäller att vi vet så mycket som möjligt och kan använda det så bra som möjligt. Så om inte Liselott vill säga någonting och Lena vill säga någonting. Jag vill tacka för att jag fick komma. Det var så kul att ha dig här. Nej, men då avslutar vi och ha en fortsatt fin dag.